Hallå där. Hej, vad kul att du är här. Och vem är mer här än jag? Det är vi! Hej, är det bara du? Vilka är vi? Jag som är Lars Tapper. Jämte mig är Marika Tapper, min fantastiska fru. Hej! Vi sitter här i Ojai i USA, i vår lilla oas här och mediterar och upptäcker livet från helt nya perspektiv. Precis. Är det lite varmt för dig i solen nu? Eller? Ska du... Nej, det går bra. Det går bra. Det är tokigt varmt. Det är här. Runt 40 grader, så det är varmt här. Miljön är helt fantastisk. Och allting här är helt okänt. Med helt nya möjligheter. Oh, jag gillar det ordet. Ja, men verkligen. Det är okänt. Det är okänt. Det är perspektivskiften som sker. Det är transformationer. Det är någonting som växer till liv inom en. Någonting som är djupare än vad man faktiskt kan tro. Yeah. Och det finns där för alla. Det gör det. Det är det som är det häftiga. Att när vi vill bara säga ja och ge tillit till runt om en, allt som är omkring en, så sker det fantastiska saker. Vi är ju bland annat här i USA för att ladda upp inför våra 21 dagar skapa kärleksfulla relationer. Vi kommer ju den 20 augusti öppna upp till en helt ny plattform kring meditationer, kring relationer. Ja, yeah. Och vad det faktiskt innebär att vara i en relation och vara i en relation till sig själv. Och en relation, till dig själv och till alla andra som är runt om dig. Så det här är verkligen någonting som är för alla, utan det är inte en vanlig relation som man tänker på, en man eller hustru eller tjej eller kille, utan det här är något det här är faktiskt något helt annat. Det roliga är att vi är ju bara vi. Ja, vi är ju bara vi. Och lite svårt att vara på något annat sätt, va? Det går liksom inte. Nej, men det roliga är att det som är så naturligt för oss, vilket är våran relation med oss, med livet, med mig, med våra barn. Det är så naturligt för oss att vi inte ens märker att det är där. Men när vi har varit här i USA så har vi varit i olika konstellationer, olika event på olika sätt. Yeah. Och då är det andra som sätter ordet på oss att vi har conscious relationship. Alltså precis, en medvetet. En medveten relation. Yeah. Det vill säga, vi är medvetna om vad vi gör och hur vi agerar och hur vi pratar och hur vi uttrycker oss på olika sätt. Allt från ord till känslor, till tankar, till sex, till matlagning. Mm. Allting sker och allting startar med dig. Så det... Det andra ser när de är med oss är att jag är med mig och hur interaktirerar. Nej, det finns ju inget ord. Alltså det blir så konstigt när man pratar engelska så många. Hur är jag i närvaron till Lars? Och Lars, hur är han med sig och hur är han i närvaron till mig? När vi ringer hem på FaceTime till våra barn och bara, tjena, hej, här är vi. Alltså, vad är det som är så unikt med vår relation? Det har varit så naturligt för oss så länge att vi har inte ens märkt att det är något speciellt, att det är något annorlunda. Men andra har sett det, därför skapar vi den här möjligheten. Precis, vi börjar med att träffas varje kväll. I ungefär en timma till en och en halv, lite beroende på hur vi går. Så det innebär att du ringer in till en liten hubb där vi alla samlas. Hubb? En liten hubb är det är en samlingsplats, ett centrum. Det är vår telefonlinje. Jag skulle säga konferens. Här sitter jag och Marika. Och sen så sitter någon i Norrland, någon i Gotland och några i Stockholm, Göteborg, Malmö, Kalmar, Kroatien, Grekland, Tyskland. Yeah. Så ringer man, det är på svenska. Och så ringer man bara in och så kommer vi börja med att vi kommer börja prata. Sen så kommer vi öppna upp kursen till så att du är med och skapar det hela det här programmet. Yeah.
Vi vill höra hur du har det idag, just nu i den här situationen. Och egentligen inte hur du har det, inte det som är intressant, utan vad vill du uppleva? Och vad kan vi göra för att bidra till dig? Och vad vill du uppleva? Kärleksfulla relationer, boom, vi levererar. Vi vet vad som behövs, vi vet vad som ska till. Vi vet att du är dig och det är allt som behövs för att skapa kärleksfulla relationer till dig själv och till alla. Runt om och kring dig. Ja, det är det som är det häftiga. Så det kommer verkligen vara en härlig stund med mycket frågor, reflektioner, transformationer, meditationer. Med transformation så menar jag att vi tar dig från där du är just nu med det perspektivet som du har just idag. Och så går vi in lite och så byter vi så att du kan höja dig själv lite och se saker och ting ur ett annat perspektiv. Vilket gör att du har helt andra valmöjligheter att skapa det du faktiskt vill göra. Så det är det jag menar med när jag säger transformation, för ibland kan man inte riktigt förstå vad som händer. Nej, och ibland kan man förväxla förändring med transformation. Förändring är den naturliga bieffekten av transformationen. Mm-mm. Men transformation är någonting som är beständigt, heter det så? Nej, det är någonting som består, så att säga. Så det här är ingen kortsiktig quick fix som vi gör, utan när du går in med i processen tillsammans med oss. Så kommer den vara kvar. Även om 20 år. Om du inte har hoppat upp ännu längre då. Det kommer det givetvis ha gjort. Men den är kvar. Så det här är ingen snabb grej. Åh, nu ska jag fixa det här grälet. Eller den här situationen just nu. Utan du är kvar. Det kommer vi göra också. Men vi kommer bygga på din medvetenhetstrappa. Som tar dig till nästa nivå. Som tar dig till nästa nivå. Och det som sker varje gång vi kommer upp en nivå. Är att vårt perspektiv blir mer och mer klarsynt. Så du kommer lyssna på ett annorlunda sätt. Du kommer uppfatta situationen helt annorlunda än vad du gjort tidigare. Du kommer kunna vara i den på ett sätt som du inte kunnat göra innan. Och det som var krångligt innan kommer du uppleva som lätt. Och det som var förvirrande innan kommer vara solklart. För varför? För du kommer få en så stark upplevelse inom dig. Det vi levererar är upplevelsen av dig. Och när du är i upplevelsen med dig, gott. Av dig, genom dig, så kan du inte förneka att det du upplever inom dig existerar. Jag satt där. Vi brukar spela in podcast en gång i veckan, så om du inte har lyssnat på våra podcast så finns ju de på iTunes och SoundCloud. Men eftersom vi har varit här så har vi inte haft våran utrustning till att spela in en podcast, vilket är en mikrofon och ett ljudkort och lite Så därför tänkte vi att vi gör en podcast-disk video istället. Så den här videon skapas från platsen ur ingenting. Vi vet inte riktigt vad vi ska säga. Utan vi är nyfikna på vad vi kan öppna upp i denna stunden för att bidra till dig, vilket är allt vi vill i varje stund, och se vad vi tillsammans kan öppna upp till. Och framförallt bjuda in dig till transformerande kärleksrelationer. Precis. Så det är vi två, och så är det du som är med här. Och det är allt som krävs. Det är ett vinnande team. I varje stund. Och det vet du verkligen. Att vi kan skifta allting. Allt är föränderligt eftersom att allt är energi. Så det vi tror är icke föränderligt. Inte sant? Nej. Och enda anledningen varför vi tror att det är icke, det heter ju inte icke föränderligt. Det är som sagt, det är lite svårt så här med översättningen från engelska till svenska precis just nu. Men det är bara för att du har bevisen och du har ditt trosystem. Att du tror att du vet det du vet. Men perspektiv kan vi skifta när som helst. Precis. Precis som en tro. Eller som att som vädret kan skifta precis när som helst.
Sen när det passar dig så kan vi skifta. Yeah. Det är så det fungerar från delen av din medvetenhet och det omedvetna som ligger inom dig. Och det är det omedvetna som ligger till grund för de flesta besluten som vi tar i en vardag. Och vi har lärt oss att det omedvetna, det är så stort och det är så gigamojiskt och det är helt ogenomträngbart. Men sanningen är den att det omedvetna, det enda det är dåtiden som du håller kvar vid, som skapar knasiga beteenden och begränsningar idag. Därför kallar vi det omedvetet, för det faktiskt inte existerar, men när vi vet det, så kan vi börja ändra på saker och ting. Yeah. Saker som var viktiga förr kanske inte riktigt blir så viktiga längre. Och vi gör det ur ett medvetet perspektiv, vilket gör att det som innan var omedvetet skiftar helt plötsligt till medvetet. Och när någonting är medvetet, då har du möjligheten att göra ett val. Och när du väljer annorlunda så får du ett annorlunda resultat. Så det låter rätt så enkelt, va? Vad tycker du? Yes. Det är väldigt enkelt när du väl är med och när du väl tillåter dig att slappna av och vara i nuet tillsammans. Då är det enkelt. Då behöver vi inte hitta knasiga lösningar och läsa alla de här böckerna om hur någon annan har sagt att man ska leva och vad som är bra för dig och vilken diet och hur du fungerar och när du ska äta frukost på morgonen och vilka proteiner du ska ha i dig och vad händer med kolhydrater och vad händer med solen, du ska ha det och solfaktor och... Det är så mycket fina kollor, för det är så fjärilar här omkring, så jag blir helt wow! Ja, ni hör, ni vet vad jag talar om. Ja. Yeah. Och det här är ingen nyhet för någon, men Vi har en stor nyckel som kan öppna upp många dörrar inom dig. Framförallt blockeringar som hindrar dig från att uppleva mer av dig. Yeah. Vi vet hur man gör, vi har verktygen, vi har teorin, om man vill ha teori, vi har praktik och vi kommer ge dig en upplevelse om vad det faktiskt innebär att transformeras. Yeah. För grejen är den att det är inget svårt. Vår verklighet vill få oss motorcyklarna. Verkligheten vill få dig att tro att det är krångligt att vara du, att det är krångligt att skapa kärleksrelationer, att det är krångligt att ha mycket pengar, att det är krångligt, krångligt, krångligt. Varför? Jo, för att det är ett sätt att ha kontroll över dig. Det är ett sätt att alltid stänga in dig i en box, att alltid hålla dig förminskad så att man har kontroll över dig. Men frågan är om det är så du vill leva ditt liv när du verkligen känner efter. Frågan är om det tjänar dig att nå dit där du verkligen vill. Yeah. Om dina tidigare beteenden och erfarenheter tjänar dig, att det gynnar dig att nå dit du verkligen vill. Fundera. Känn efter, om det känns sant. Eller skulle du bara vilja börja från noll just nu i den här stunden? Yeah. Oavsett ålder, kön, storlek, vikt. Allt. Yeah. Skulle du vilja börja om från nu? Så här har du en magisk möjlighet att vara med oss. Yeah. Och faktiskt göra det. Och jag menar allvar. Det här är på riktigt. Och det är det. Det är det som är det häftiga. Det kan låta så här när man lyssnar på oss. Men det är inte så lätt som ni tror. För jag minsann bla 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 bla. Oh, geting. Vi vet hur det är att leva ett krångligt, invecklat, deprimerande. Det är så tungt så jag inte kan andas. Vi vet hur det är att leva ett sånt liv. Vi vet också hur det går till att skifta mörker till ljus. Att skifta... Jag känner mig så låst, begränsad, ensam, sorgligt, deprimerad. För jag känner mig som ett stort misslyckande. Jag känner mig så otillfredsställd och värdelös i min egna närvaro.
Du vet hur det är och hur det går till när allt skiftar. Så kursen börjar rätt så snart. Det är 20 augusti. Idag är det den 8 eller 7. Det är lite svårt att veta vilka dagar som är vilka här när man är i USA. Och man tjänar nästan en hel dag när man åker dit. Ja. Wow. Hur är det möjligt? Hur går det till? Är tid verkligen så verkligt när man kan flyga hit och dit och det är samma tid? Ja. Och det är ingen, och det är ju ingen slump att det är 20 augusti. Det är Marikas födelsedag. Så hon har en önskan om att just den här födelsedagen vill hon spendera med alla människor där ute som vill förändras, som vill vara i, som vill vara sårbara, som vill leva från sitt hjärta. Från där vill hon leva och det är det hon önskar sig. Det låter nästan som jag inte är här när du pratar i honform. Det var jättefint. Det blir så ibland. För det var precis det, precis det jag önskar mig. Jag vill spendera min födelsedag med folk som vill uppleva det vi vet existerar och det vi lever. Folk som vill ha en expansion i sitt liv och uppleva kärlek på ett helt nytt sätt. Mm. De vill jag fira min födelsedag med. Hur fixar vi det enklast? Vi startar en kurs. Yeah. Det roliga är det folk har sett i oss under tiden vi är här är att vi ger en helt ny referensram kring vad en relation är. Vi ger folk en helt ny plattform, ett helt nytt referenssystem om vad det innebär att vara man och fru och mamma och pappa och bla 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 bla. Det är ju rätt så coolt. Det är väldigt häftigt. Det är väldigt häftigt och det är rätt så många kommentarer som dyker in från alla möjliga platser och från alla möjliga människor. Ja. Yeah. Och det är inget vi har frågat efter. Nej. Och som sagt, vi har inte ens vetat om det. Medvetet på en riktigt medveten nivå. Som vi vet nu. Nej, men vi har valt. Vi har valt livet. Vi har gjort valen för oss själva. Ja. Yeah. Vilket gör en stor skillnad. Och det är de valen vi vill visa dig. Och det handlar inte om ifall du är gift eller singel eller någonting med någonting. Nej. Utan om du andas och vill uppleva mer av livet. Det är kriterierna. Ja. Hur anmäler man sig? Man går in på vår hemsida. varamedveten.se. Vi lägger säkert till det i beskrivningen på videon. Så har du hittat till videon så har du den en titel. Ja. Under titeln finns en beskrivning. I beskrivningen så skriver vi till något där. Ja, och där hittar du allting. Och den är ju 21 dagar kursen. Och var med på så många samtal du bara kan. Skulle det vara så att du inte kan vara med så kommer du få en länk på kvällen eller dagen efter beroende på hur teknologin fungerar. Så kommer du kunna lyssna på det i efterhand. För ju fler gånger du lyssnar på samtalen, desto kraftfullare blir de. För det börjar när man oftast är inne på att, vad kan jag få mest ut av det här? Men när man väl lyssnar andra gång så hör man att andras frågor är väldigt relevanta. För det är någonting som ändå ligger i ditt system. Så varje fråga kommer alltid hjälpa dig på sätt du inte, liksom inte vet än riktigt. Yeah. Och det är därför det är så häftigt att lyssna på dem. Om igen. Och det, jag måste bara säga att jag såg en sån här stor fjäril precis flyga förbi så det bara, som ni undrar vad jag gjorde så var det att jag ville avbryta Lars och berätta det, men jag kan ju berätta det nu istället efteråt. Ja. Ja, det är verkligen vackert här. Det coola med att lyssna på andras frågor är för att det som är dolt för mig vet jag ju inte ens att jag bär på. Vilket gör att jag kan inte ens ställa de frågorna. Det är det som är det häftiga när vi gör någonting i grupp. För då ställer någon annan frågan som helt plötsligt, det gäller mig med, jag hade ingen aning om det här. Och öppnar upp det omedvetna och så är transformationen igång. Så det är lika kraftfullt att vara med och ställa sina egna frågor som att lyssna på alla andra. Definitivt. Ja. Yeah. Definitivt. Och det är därför det är så kul för att det här gör vi tillsammans. Det här. Det här programmet är till för alla som vill
Så du är inte ensam på något sätt. Utan det här är resan vi gör tillsammans. Halleluja. Yeah. Kommer kolibrierna igen. Det var så roligt ljus. Man ser inte vingarna för att de fladdrar så himla fort. Och de måste äta hela tiden för att de är så små. För de gör av med så mycket energi i vingarna. Och kom fjäril. Ja, flera stycken. Och det är så kul att bara titta på dem. För de är nästan stilla ibland när de äter. Ja. De flaxar så himla fort. Ja då. Så varför har vi den så här? När vi kan ha den så här? Det bara blev så. Det bara blev så. Det bara blev så. Det är som en påminnelse för mig när jag tittar på olika djur och kolibri och... Det är sådär att kolibri äter hela tiden. En björn går i det flera månader och behöver inte äta någonting med någonting. Så kan vi bara vara fine med att vi är olika. Och att våra system, våra kroppar behöver olika mycket kondition, mat, vatten, grönsaker, kött, bla bla bla. Och kan det vara helt okej? Kan vi bara... lägga ner att du och jag måste alltid äta samma och det måste vara samma som jag alltid ätit hemma hos mig, bla bla bla. Alltså ärligt talat, vem fan bryr sig? Allting förändras hela tiden. Yeah. Och du är inte samma person som du är idag, som du var igår eller som du kommer vara imorgon. Punkt. Vilket gör att du kommer inte äta samma idag som du gjorde igår, som du gjorde i förrgår. Om du inte omedvetet bara, det här har jag alltid ätit och jag kommer alltid äta det här för jag är en robot utan någon medvetenhet så jag har ingen förmåga att känna efter. Så därför kan vi bara släppa det helt. Identiteten är inte intressant längre. Utan idag känner jag för att äta det här, då gör jag det här. Idag känner jag för att göra det här, då gör jag det här. Yeah. Och sen, vem fan bryr sig, ursäkta svenskan, om vad andra tycker och tänker? Det är bara en begränsning. Det är bara en begränsning. Ditt liv handlar om dig, min vän. Och vilka val du vill göra. Och när du börjar göra valen för dig så kommer du upptäcka att det finns fan så mycket mer av livet. Och du börjar ta fart i riktningar som du inte trodde var möjligt innan. För kartan blir helt plötsligt inte platt. Utan den går åt alla möjliga håll. Vilket gör att du skapar alla möjliga. Men hur menar du där kartan inte platt? För mig är en karta platt. Så här vi vecklar ut en karta. Yeah. Jag är karta. Den för är alla är småbarnsföräldrar. Dora. Den är tvådimensionell. Mm-hmm. Det finns en tredimensionell värld. Mm-hmm. Det finns en fyrdimensionell värld. Mm. Vi saknar två dimensioner. Eller saknar inte, men vi kan välja att vakna upp till fler dimensioner. För att de finns där. Yeah. Så vi kan välja att agera och att faktiskt leva i dem. Vilket gör att du får val som du inte trodde fanns innan. Och jag måste bara säga det här. För det är så fint. Okej. Okay. Det har ingenting med relationer att göra. Men ibland vill vi bara säga saker. För det är så mysigt. Det är lätt att vi som människor tar på oss ett ansvar. Att vi ska väcka himmelriket på jorden. Och att det är mitt ansvar och... kämpar vi riktigt hårt nu allihopa tillsammans så skapar vi himmelriket på jorden. Men som har konstigt. Kom nära. Det smakar lite konstigt för det är lite konstigt. Ja. Kom nära. Kom nära. Vet du vad? Vänta, här kommer han. Det handlar inte om att psycho. Det handlar inte om att skapa himmelriket på jorden. Utan det handlar om att vakna upp till det som redan är. I min värld blir det så här. Och så ramlar jag bakåt. Du blir såhär, ja! Jag behöver inte kämpa, vi behöver inte bla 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 bla. Prosit på den. Utan vi kan bara välja att vakna upp. Och ju mer vi vaknar upp så märker vi att, nej men det är ju redan här. Men det har ju alltid varit här. Oh, det är bara att jag har varit så omedveten så jag har sovit och varit en zombie hela mitt liv. Så därför har jag inte märkt att det är här, men det är här! Det finns här. Yeah. För att det alltid funnits här. Yeah. Men vi har svårt att se det. För att vi ser genom så många filter och så mycket begränsningar som vi har samlat på oss. Vilket gör att vi är inte här egentligen. Vi är inte här? Nej. Vi är inte här, fast vi är här. Vi är här någonstans. Mm.
i hjärnan. Större delen av dagen och större delen av tiden. Vi måste bara säga det här också. Mycket idag, Mika. Det är mycket idag. Det gillar jag. För grejen är den att om du har varit med på en kurs innan, en workshop innan, om du har varit med och lyssnat på en podcast innan, bla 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 bla. Om du har varit i närvaron av oss och det har gett dig resonans, så kan du fethaja att vi har transformerat så mycket ny medvetenhet inom oss, vilket kommer göra den här kursen och våra två närmsta workshops kommer bara ja, det kommer vara på en ny nivå. Ja. Fast vi har valt att uppgradera oss ännu mer. Ja. Och skapa mer ljus där det förut var mörker. Så nu är vi liksom 7.3. Men det är 7.3. Lars, vad innebär 19.7. Det? Jag gillar det. Yeah. Det är så det är. Åh. Ser ni med? Är ni med? Är ni med? Är du med? Gå in på vår hemsida www.varamedveten.se och signa upp dig på den här kursen. Ba, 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 det är ett ba, ba, par dagar kvar, men du känner själv efter att du sett den här videon om du vill göra valet. För det finns bara nu. Han är så klok, den där Lars. Mm. Jag är klok. Jag är en klok man. Man, pappa... Vad är mer? Allt möjligt. Bror, farbror, bla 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 bla, bla bla bla. Allt med allt. Så kika in på vår hemsida och anmäl dig. För du vill väl inte missa att vara med mer av dig? Så från Ojai i USA. Tack för att du tog dig tid och lyssna på den här. Från mitt hjärta till ditt hjärta önskar vi dig en riktigt inte OJ då. God jul. Okay. Jag lät så som du ska säga så. Nej, men verkligen. Ta hand om dig, min vän. Så hörs vi på telefon snart. Adios. Aloha. Vill du pussas? Mm. Okej. Okay. Hej då. Så ha det gott. Hej då.